Nu ska vi titta på hur man kan lösa ett matematiskt problem med hjälp av metoden att pröva sig fram. Uppgiften är så här. Lassie är 3 gånger så gammal som Fido. Tillsammans är de 12 år. Hur gammal är Lassie? Och när man prövar sig fram, då är det egentligen så att man chansar på någonting. Och så ser man om det verkar stämma. Så vi ska chansa oss fram till svaret kan man säga. Och då är det såklart att man chansar inte på vad som helst, utan man chansar på något som verkar rimligt. Och för att vara lite systematisk så gör vi upp en tabell så här, där vi har Fido och Lassie och hur gamla de är tillsammans. Och då kan vi ta en chansning här på hur gammal vi tror Fido är. Och om vi då gissar att Fido skulle vara 2 år. Jag skriver inte ut enheten här, men ni får tänka att det är år varje gång här. Fido är 2 år. Och Lassie skulle alltså vara 3 gånger så gammal som Fido. Då borde Lassie vara 6 år eftersom 2 gånger 3 är 6. Tillsammans är de alltså 8 år. För 2 plus 6 blir 8. Och då ser vi så här. Stämmer det här? Nej, tillsammans skulle de vara 12 år. Så det här, det är ju för lite va? Och då när vi ska testa oss fram här. Då har vi testat någonting som vi tänkte kanske var rimligt. Då får vi testa något nytt. Och eftersom vi ser att det här är för lite, då måste vi öka. Och då ökar vi lite grann. Då chansar vi på att Fido är 5 år. Om Fido är 5 år, då är Lassie 3 gånger så gammal. Alltså 15 år. 3 gånger 5 är ju 15. Och tillsammans är ju hundarna 20 år. Och de skulle vara 12. Nej, då är det för mycket. Och då finns det ju ingen idé att vi chansar på ett större tal än 5. För vi vet ju att det är för mycket. Så vi måste ju ha något som är mindre än 5. Men det skulle också vara mer än 2. Så då vet vi att Fido kommer alltså vara 3 eller 4 år. Och då chansar vi på 3 då. Om Fido är 3 år så är alltså Lassie 9 år. Eftersom 3 gånger 3 är 9. Och tillsammans blir de 12 år. Och det var ju det de skulle vara. Och då har vi fått svaret att Lassie var alltså 3 år. Och svaret var för genom metoden att vi prövar oss fram. Här kommer det till exempel som vi ska försöka lösa genom metoden att pröva oss fram. Och då har vi en gädda som väger 5 gånger så mycket som en abborre. En makrill som väger 300 gram mer än abborren. Och alla de här tre fiskarna tillsammans väger 8,7 kilo. Och frågan är nu hur mycket väger abborren? Vi gör en tabell, precis som i förra uppgiften. Och så gissar vi här någonting, någon vikt på abborren. Och då skulle vi kunna gissa att abborren väger 1 kilo till exempel. 1 kilo väger abborren. Och nu skriver jag ingen enhet här, men jag kommer att ta det i kilo. Man skulle kunna ta i gram till exempel, men nu tar vi i kilo. Abborren väger 1 kilo. Då vägde gäddan 5 gånger så mycket, alltså 5 kilo. Makrillen vägde 300 gram mer än abborren, alltså 1,3 kilo. Eftersom 300 gram är samma sak som 0,3 kilo, så det lägger vi på där. Tillsammans blir det här då 7,3 kilo. Ja, det var för lite, då måste vi öka. Vi provar med 2 då. Abborren väger 2 kilo. Då väger gäddan 5 gånger så mycket. Alltså 10 kilo. Och makrillen väger då 2,3 kilo. Eftersom den väger 300 gram mer än abborren. Tillsammans blir det här 14,3 kilo. Det var ju alldeles för mycket. Då vet vi att abborren måste väga mer än 1 kilo. Mindre än 2 kilo. Det första var ju ganska nära och det andra var alldeles för stort. Då skulle vi kunna tänka oss att det är närmare 1 kilo än 2 kilo. Och då chansar vi på 1,2 kilo. Då väger gäddan 5 gånger så mycket. 5 gånger 1,2 blir 6. Så gäddan väger då 6 kilo. Makrillen väger i så fall 1,5 kilo. Eftersom det är 300 gram mer än abborren. Och det är alltså 0,3 kilo mer. Det är därför det blir 1,5. Och räknar vi ihop allt det här tillsammans så blir det 8,7 kilo. Och det var ju det vi var ute efter. Så då har vi alltså fått svaret. Hade vi inte fått svaret här på tredje försöket hade vi förstås fortsatt tills vi hittade svaret.